Jag laddade ju nyligen upp en film där jag beskrev hur min ringfingernagel hade gått sönder, spruckit. Och efter att ha funderat lite grann på olika sätt att lösa problemet så kom jag till slut fram till idén att prova laga den med hjälp av en nagelbit från en annan nagel. Därför klippte jag av tumnageln och då blev den ganska platt som synes. På bilden har jag filat den lite för att jag ska kunna spela med den. Sen när jag hade klippt av den så använde jag epoxy och limmade fast den där nagelspetsen, om man kan säga så, ovanpå ringfingernageln över sprickan som hade blivit. Och om man tittar noga så kan man se den lilla biten av tumnageln där den ligger ovanpå ringfingernageln. Sen har det varit lite jobb med att fila naglarna. Min första åtgärd blev att fila ner naglarna, korta av dem, eftersom jag ville minimera belastningen på ringfingernageln. Så därför har jag fått vänta och låta naglarna växa ut igen. Jag har filat pekfingernageln och långfingernageln, men bara i stort sett polerat ringfingernageln för att den ska få växa sig längre och komma ikapp de andra naglarna. Nu har de blivit relativt långa så att det är relativt lätt att öva gitarr. Det som återstår nu det är att se och undersöka vad som händer när nageln blir längre. För allt eftersom den växer ut så blir ju den pålimmade delen mindre och mindre och sprickan som är ihoplimmad den kommer längre och längre ut. Så det finns ett litet osäkerhetsmoment vad gäller den biten. Men än så länge så har det fungerat bra. Jag kommer i fortsättningen inte vara lika orolig för om en sån här incident skulle inträffa igen. Eftersom när min tumnagel har vuxit ut igen så som jag vill ha den så kan jag avvara yttersta spetsen av den för en reparation. Det blir lite svårt att spela i början med tummen, men tumnageln är inte lika känslig som övriga fingrar vad gäller anslaget. Så hellre en lite för kort tumnagel i början, en vecka eller sådär, än att jag har en avbruten fingernagel som jag måste vänta på att den ska växa ut igen innan jag kan spela.